Välkomna hit till den här kvällen som ska ha kontrollrum, ledningscentraler i fokus. Jag heter Joakim Axelsson, jobbar som projektledare och kundansvarig här på Inuse. Och med mig har jag då Rebecka Hallqvist som kommer berätta lite grann om vad vi gjort SLs röda linjer kring kontrollrum. Claes Källqvist kommer att berätta lite grann om hur man jobbar användarcentrerat, man tar fram det här, hur man involverar användare och intervjuar och så vidare. Och Nils-Erik Gustafsson kommer att avsluta här och prata lite om Vigilance och hur man behåller lite tension när det gäller kontrollrum, saker när det inte händer så mycket, kanske långa perioder hur man behåller tension kring de här bitarna. Men innan jag släpper loss dem här så tänkte jag berätta lite kort om Inuse. Jag förmodar att det inte är alla av er här som känner till oss. Vi är ett konsultföretag och det här är väl rätt talande för vad vi går igång på, vad som är vår hemmaplaner. Användarupplevelse och digital design skulle jag säga är väldigt centrala ord. Användarupplevelse eller user experience som det heter på engelska, UX som är en term. Ska jag säga att UX och användarupplevelse, det genomsyrar precis allt vad vi gör här. Det är centralt i allt vad vi gör. Vi verkligen brinner för det här med att designa digitala och även analoga fysiska användarupplevelser och även där i gränslandet däremellan. Och hur vi gör det här är ju egentligen vad vi ska prata om idag. Hur vi går tillväga när vi gör de här riktigt bra användarupplevelserna. Inuse, kort, en slide här, grundades 2002. Vi är i dagsläget dryga 70 konsulter i Stockholm, Göteborg och Malmö. Jobbat mycket med både ett stort antal privata företag och även offentliga myndigheter av alla dess slag skulle jag vilja säga. Med det sagt, det var det korta om Inuse, så lämnar jag över till dig Rebecka att ta över stafettpinnen här. Välkomna som sagt. Vi ska börja kvällen med att prata om Röda linjen och trafikledningscentralen på Röda linjen. Här har vårt uppdragsgivare varit SL. Jag heter Rebecka Hallqvist. Idag styrs Röda linjen av ett reläställverk. Så växlarna och signalerna styrs med den här typen av komponenter. Jag har fått reda på att det här heter taktgivare. Och de skapar meddelanden som man skickar ut till olika sektioner på banan för att beordra tågen att köra i högfart, medelfart eller lågfart. Det är ganska avancerat i sig, men ganska så gammalmodigt. Så rent förenklat så sitter alltså komponenter ute i banan, växlar och signaler ihop med såna här komponenter via kopparkablar och sen till ställverkets knappar. Och här har man två personal som jobbar dygnet runt med att lägga tågvägar, alltså skapa vägar för tågen. Och under dagtid så har man passagerartrafik, så då går det att köra lite mer repetition för man kör samma väg. Men på natttid så har man mycket mer komplex trafik med arbetståg som kör till olika arbetsområden, kors och tvärs. Och Röda linjen transporterar dagligen motsvarande ett helt Göteborg. Det är 500 000 resenärer på en dag. Så i takt med att Stockholm växer så behöver också Röda linjen leverera fler resor och bli mer, mindre känslig för störningar. Och för att göra det så jobbar SL just nu med att implementera ett nytt trafikstyrningssystem för Röda linjen och även med att köpa nya tåg i ett projekt. Och det kommer innebära att styrningen av banan automatiseras i större utsträckning och tågen kommer att bli uppkopplade, vilket gör att man vet mer precis var de befinner sig och då kan man köra tätare trafik. Och sen ser ni här också att föraren har en papperstidtabell med sig och det är egentligen det enda sätt som man har för att koordinera trafiken idag. För att veta att rätt tåg är på rätt tid och rätt plats. Och när det blir störningar och blir förändringar, då är det trafikledningen som tar de besluten och så kommunicerar man ut framförallt över radio, massanrop över radio. Men med det nya systemet så kommer tågen då bli uppkopplade och de kan ta emot meddelanden direkt. Och det gör att trafikstyrningssystemet kan optimera för flottan som helhet och så kan man ge väldigt detaljerade instruktioner direkt till tåget.
Och i samband med att det här tekniska systemet byts ut så bygger SL också en ny trafikledningscentral. Och vi har då jobbat med utformningen av den. Varför då? SL har väl inte jobbat så mycket med designers tidigare. Det är klart med tåg och utformning av hur tågen ska se ut och trycksaker och webb och sånt. Alltså sånt som allmänheten ser. Men varför tar man in designers i utformningen av en trafikledningscentral? Det har att göra med det här. För i varje ögonblick så påverkar trafikledningens beslut i genomsnitt 10 000 människor. Och det gör att en sekund trafikledartid blir till 2,8 timmar passagerartid. Och 10 sekunder blir en dag. Kan vi spara 10 sekunder så har vi påverkat passagerarna med en dag. Och en minut blir en vecka. Så vi får en otroligt stor omväxling av tid. Och det gör att misstag är dyra och effektivitet lönar sig. Och då behöver man alltså goda förutsättningar för att kunna göra ett bra jobb. Man behöver jobba med användbarhet och det är ju det som vi menar är design. Och hur gör vi det då? Hur kan vi göra någon skillnad här? Då jobbar vi med att anpassa verktyg till användare, till deras situation och till deras uppgift. Och vi börjar med att göra användningsstudier. Och det är superviktigt för att få en rik förståelse av problemet. Och jag vet att man ibland som uppdragsgivare kan tycka så här att ja, men vi har beskrivit tillräckligt tydligt i briefen, vi har skrivit alla krav, processerna är beskrivna och det är liksom bara att göra designen. Men det fina är att verkligheten är oftast lite mer. Det är svårt att uttrycka allting i en kravlista. Det kanske är detaljer som ändrar hela frågeställningen. Och framförallt så måste man som designer få en egen bild också för att kunna ta bra beslut. Så vi satt med på dagpass och nattpass. Och i det här projektet så har man redan börjat tänka lite på möblering av den nya lokalen. Hur ska vi ställa de här väldigt breda borden, de är över 3 meter breda, i den nya lokalen? Och leverantören av det nya trafikstyrningssystemet har kommit och sagt att ja, men vi behöver 7 skärmar för att kunna visa hela linjen, så ni behöver montera då en rad till på era bord. Och någonstans där så sitter man och bygger in sina operatörer i små iglos av skärmar. Och då kände väl SL då att det är inte riktigt hållbart, vi har inte riktigt koll på det här. Och så fick vi komma in i bilden för att hjälpa till och förstå vad det är som är viktigt i den här kontexten. Ja, som sagt, vi har sett med dagpass och nattpass och det kan vara ganska långa perioder med det händer inte speciellt mycket alls. Och sen plötsligt så händer det någonting och då börjar det intensiv problemlösning. Och vi tittar på detaljer. Och vad är det här för någonting? Eller plastpluppen? Ja, den kallas ryttare. Den är en påminnelse om att vi inte får lägga den här signalen i kör. För att vi har arbete framför. Och arbete det betyder att vi har folk på spåren. Så om vi tar bort den här pluppen och glömmer av att vi inte får lägga om den här signalen, då kan vi köra på folk. Och vi gjorde intervjuer. Det är superspännande för att förstå mer och förstå saker som kanske inte händer så ofta. Eller som inte är så synligt, som man inte pratar om så mycket. Här intervjuade vi förare. Och den här killen berättade för oss vad man använder solgardinen till. Ja, nej, men det är när det är sol och ja, när det är snö också. Fast jag brukar nästan alltid köra med den nere, för jag tycker liksom det är... jag har ju hört att om man skulle råka köra på någon så är det värsta att titta den personen i ögonen. Och en annan förare berättade för oss vad han hade i fickorna. Han plockade upp i sina fickor under intervjun. Så här. Tidtabell, penna, plånbok, mediciner, clownnäsa. Ja, nej, men jag är trött på mina chefer eller på trafikledningen, då tar jag på mig den så kör jag. Vad gjorde vi då för insikter när vi studerade trafikledningen? Ja, nej, men där inne sker en väldigt komplex kommunikation. Så man kan få ett anrop över radio, den ena trafikledaren svarar. Ja, det är en förare som står still vid en trasig signal. Okej, men då beordrar jag fram en lösning fram till ställverksoperatören där framme vid ställverkstavlan. Men han står och har bättre koll på det området där det här skett. Ja, nej, men ge ett motförslag. Ja, trafikledaren tänker på det här. Tittar på sin kollega som nickar tillbaks. Ja, men det verkar rimligt. Kör så. Och så ropar hon ut till föraren.
Och när man ropar ut till föraren så ropar man till alla andra så då hör de det. Och så får folk koll på vad som händer i banan. Samtidigt sitter det här ute på vänsterkanten en trafikinformatör och överhör hela situationen. Och har börjat förbereda ett meddelande som ska gå ut på webben, på de här plattformsskyltarna. Och så är hon redo att göra utrop över högtalarsystemet. Så här inne sker ett väldigt komplext samspel i realtid som är möjliggjort av att vi hör varann, vi kan ha ögonkontakt och det är ett väldigt välfungerande team i Flow. Så det här ledde till insikter om miljöns inverkan på teamets prestanda och vad vi absolut inte får störa när vi bygger något nytt. Vi måste se till att vi kan placera borden tight, att vi kan se till att de kan ha ögonkontakt och att de kan höra varann. Man har mängder av system som man jobbar med. Det här är en typisk trafikledararbetsplats. Det är från gröna linjens trafikledning. Här har man 7 olika system och egentligen är det faktiskt ett par till. 8 skärmar, 7 möss för de här systemen bor på olika servrar. Högtalare, ibland flera uppsättningar av högtalare. Telefon, radio, papper och penna för det kan vara liksom för långsamt att skriva in i rapportskrivningsverktyget när det händer mycket på en gång. Tidning när det går långsamt. Man kan inte slänga ut några system. Allt det här behövs för att ha en komplett arbetsmiljö. Och de är inköpta i olika omgångar och det gör att de går inte att integrera med varann. Och de måste köra på sina egna servrar. Så det har varit en jätteutmaning att hantera det. Och trafikledare, de har verkligen problemlösning som drivkraft. Om man frågar en trafikledare, men du kommer hem från jobbet och det har varit en riktigt, riktigt bra dag. Vad har hänt då? Ja, nej, men då har det hänt någonting riktigt trixigt och så har vi lyckats lösa det och styra om och passagerarna har inte ens märkt någonting. Det är en bra dag. Och vad gjorde vi med det här då? Ja, utifrån den här bilden som jag hade från början med 7 möss och lika många tangentbord och lika många skärmar. Det har ju sina problem då att ha en väldigt bred arbetsplats. Vi får såna här bilder där man har en mus långt ute i kanten och så måste man nå den och så är det snabbt. Och så, ja, det blir inte helt optimala arbetsställningar. Man kan också se att de här mössen är uppmärkta med små etiketter. Och det är för att man vet liksom inte vilken mus som hör till vilket system. Och de kan ju ligga och drälla lite hur som på skrivbordet. Och dessutom när man har en väldigt bred arbetsplats då kan det hända saker ute i periferin som är svåra att lägga märke till. Så efter en del konceptarbete så landar vi i den här layouten. Den är smalare synfält och en kompaktare placering av skärmar. Men vi hade ju väldigt många system, hur får de plats här då? Nu för tiden så kan man ju använda såna här KVM-switchar och bra teknik. Så här har vi kunnat utnyttja det för att koppla ihop flera källor till en bild. Så de här gamla systemen, de ligger i övre raden och får dela skärm. Och det gör att vi kan utnyttja de skärmarna mer dynamiskt. De flesta är stödsystem som man inte jobbar med speciellt mycket. I mitten har vi rapportskrivningsskärmen. Och det är det huvudsakliga arbetet som en trafikledare gör. Skriver rapporter, rapporterar om det som har hänt. Och sen i underraden så har vi plats för de nya systemen som kommer in. Det nya trafikledningssystemet. Och vi kan också genom att göra så här banta ner mössen till 2. Och då har vi valt olika form på dem. Och det har att göra med att de är ganska svåra att se skillnad på om man har likadana möss. Men på det här sättet så blir det mer intuitivt. Man vet vilken mus är styrvärd. Och i verkligheten så kommer det säkert se mer ut så här. Man har en kaffekopp och det måste finnas plats för korsordstidningen. Och kommer ladda min telefon medan jag sitter där. Och så. Men på det här sättet har vi kunnat banta ner bredden på borden. Och det är att man kan placera dem på lite annorlunda sätt. En tajtare placering. Håller ihop gruppen så att man hör varandra bra. Vi jobbar ganska mycket med akustik. Hur tar vi bort buller? Och som jag sa så vill ju då leverantören att vi skulle ha 7 skärmar i bredd för att kunna visa hela linjen. Om man inte får det då kompletterar vi med en översiktsskärm som alla delar istället. Sen har vi jobbat rätt mycket med ögonkontakt. Se till att det finns vägar mellan operatörerna. I och med att vi har skärmar i 2 nivåer så kan det betyda att man behöver sära på skärmarna för att ha en glugg som man kan titta på varann.
Så då har vi löst det i slutdesignen. Och alla ser översiktsskärmen. Och den här lokalen som vi inreder i, den är som tur är väldigt ljus. Och vi har såna här fina lanterniner eller takfönster kvar. Och de har vi slåss för att få behålla, för det gör att man liksom balanserar upp ljuset i rummet. Och dagsljus är himla bra för att hålla sig alert. Men sen är frågan då, okej, vi har en hel fönstervägg på det här sättet. I den gamla trafikledningscentralen vill man sitta och titta ut, för det känns trevligt. Men det blir lite kontraproduktivt, för att då sitter du också och tittar på dina skärmar och så blir du bländad av ljuset bakifrån. Och så blir det liksom lite jobbigt, så drar man igen gardinerna och helt plötsligt så har man en mycket sämre miljö. Så därför har vi vänt den här layouten och se till att hålla sidoväggarna ljusa för att ta hand om dagsljuset. Främre väggen är mörkare därför att vi visste inte vilken färg det skulle vara på gränssnittet och då vill man hålla ner kontrasterna. Och bakifrån så är det också en mörkare vägg för att dämpa reflexer i skärmarna. Ja, är det bra idé då? Det testade vi så här. Vi byggde upp hela volymen egentligen då, en mock-up i det här rummet med de bord som skulle komma. Och det gör att man kan testa hur känns det att röra sig i det här rummet. Är det stort nog? Blir det trångt någonstans? Vi kan titta på siktlinjer och vi kunde också bjuda in folk. Och det är en himla bra grej. För någonstans, när vi sitter och tittar på en tvådimensionell bild så här, då har vi liksom lite olika uppfattning om allting. Men när vi står där tillsammans i rummet och kan gå omkring och testa saker tillsammans och prata om det, så blir det mycket säkrare vad det är vi pratar om. Och det behöver inte vara så himla svårt. Vi har byggt av kartongbitar och utskrifter. Efter det så var det mått och vinklar och skisser på hur formen skulle vara. Och vi ville inte att den skulle kännas för tung, det här operatörsbordet. För det är höj- och sänkbart och då vill man gärna kommunicera att det är höj- och sänkbart och inte att det är stort klump. Liksom. Och vi valde material och sen så konstruktion. Då. Och det här blev resultatet av vårt arbete med möblerna. Ett operatörsbord här med lite fina detaljer. Och idag så står de uppställda så här. I en av lokalerna som vi kommer använda. Vi har faktiskt en backup till och med. Och allting är inte klart. Men man kan ändå vilja testa på saker, testa siktlinjer, hur blev det nu när det är byggt på riktigt och så vidare. Och då går det jättebra att lägga till kartongbitar igen. Nu ska jag börja runda av. Jag tänkte bara nämna en sista sak som jag har jobbat med och det är det digitala gränssnittet. Så här såg systemet ut från leverantörerna. Man använder 14 olika kodfärger. Och då ska man då hålla koll på vad betyder varje färg. Ser man skillnad på färgerna? Och tittar man i litteratur och sådär så ja, nej men snarare att man ska använda kanske 4-6 färger enligt best practice. Så det här har jag jobbat med ganska mycket och få ett mer komprimerat färgschema. Och så här har vi landat nu. Där har varje färg ett meddelande. Och det finns inte så många färger, helt enkelt. Och bara som ett litet kort exempel på det här. I den här bilden så har vi 3 larmmeddelanden. Kan ni se dem? Och om vi bantar ner färgschemat och applicerar det nya färgschemat så ser det ut så där. Och det man har gjort då det vi har gjort här är att ta bort rödmarkeringarna på stoppsignaler. Stoppsignaler är liksom defaultvärdet i tunnelbanan. När det inte händer någonting så ligger de i stopp. Så det kan jag tycka är lite slöseri med färg. Nej, men så det handlar mycket om att ta bort brus, helt enkelt. Och det var allt för mig. Tack. Aha, skulle jag ta frågor? Förlåt, det skulle jag kanske frågat om. Vill ni fråga mig någonting? Vad visar ni på översiktsskärmen där framme? Det kommer vara hela linjen, så att hela röda linjen kommer ligga aktiv hela tiden. Eftersom vi inte får plats med det på de här små
arbetsstationerna. Precis. Jag undrar om ni har datorer inne i rummet också, eller finns det någon annanstans, så är det installationsgolv då som... Precis, det kommer bli installationsgolv och sen så drar man då, det sitter KVM-förlängare i rummet och sen så står de riktiga servrarna på andra platser. Ja? Har ni haft en diskussion kring vita bord? Vita bord? Ja. Det vi landar i är att de är medelgrå. Jag tror de vita borden kanske var i mockappen. För där har vi byggt ganska rough, alltså bara skurit ut någon spånskiva och fått upp volymerna helt enkelt. Så vi har, ja, det är ganska sobra nyanser på bordet som det blev till slut. Kan bläddra tillbaka och titta på en bild. Ja, det ser faktiskt ganska vitt ut när jag tittar på det. Men det är en medelgrå här. Och den bakre är svart. Några andra frågor? Ja, förlåt. Jag tänkte, skärmarna som man tittar på, för de med om man ställer sig upp eller sitter ner? I bordet finns det tre sätt med motorer. Så det är höj- och sänkbart och sen så flyttar man skärmarna som ett paket fram och bak och även i höjdled. Så hyfsat bra. Men det sker inte liksom automatiskt med min inställda längd eller sådär. Så du kunde flytta skärmarna i djupled också? Mm. För vi har sänkt, i och med att vi har två rader så behöver vi liksom sänka ner dem lite för att få dem i lagom position. Och då kommer de under den primära bordsytan. Och då för att kunna se allting så har man djupled också. Mm. Jag har en tanke kring att alla ska kunna ha ändå en överblick med höj- och sänkbart. Jag tänker särskilt de som är bakom och de framför har höjt. Ja, absolut. Det kan bli ett, skulle kunna bli ett problem. Vi har räknat lite på siktlinjer, hur det blir, vart man täcker och så vidare. Men där är ju verkligen viktigt att liksom prototypa och se till att det blir bra. Men någonstans är det också svårt beroende på vad man har för lokal. Här har vi haft en lokal med ganska lågt i tak och så vidare. Så vi har verkligen försökt att maxa och få höja taket för att få plats med de stora skärmarna och sådär. Så det har blivit lite avväganden, såklart. En sak till om skärmar. Är det möjligt för användaren att vinkla sina bildskärmar också? Mm. Så att, kan man göra det liksom med vilken skärm som helst? Eller har du liksom, vinklar man alla skärmar? Eller? De är inte motoriserade, utan de övre skärmarna går att ställa in. Nej, egentligen alla skärmar går att ställa in var för sig. Så att det vi tror är att man snarare kommer att göra en bästa inställning som man avbländar för lampor och så vidare. Och sen så kommer det förhoppningsvis vara ganska bra. Jag tänker mer att man ser ingen risk i det här att det blir så väldigt, alla möjligheter öppna. Så när nästa kommer så ska man börja med att ställa in skärmarna för att den som man har i före har liksom en liten vinklar mot alla kanter. Ja, nej, men det tror jag inte. Det begränsar det på något sätt, utan det går att göra. Så. Ja, det går att göra, men det är manuella små vred. Så jag tror att det kommer vara ganska ovanligt. Mm. Man har testat samma bord nu, jag tror det är Lidingöbanan. Och där har man fått jobba lite med att ställa in dem då så att man slipper reflexer. Men i övrigt så verkar det funka bra. Hur resonerar ni kring belysning? Än så länge så är det vanlig kontorsbelysning. Men vi ska ta ett varv till så det kanske blir lite mer än kontorsbelysning. Speciellt för vi har en backup som ligger i ett bergrum, så då har man ju inte den här dagsljuset också som kommer in. Men ja, vanlig kontorsbelysning än så länge i alla fall. Nej, för sig, det jag ska säga är också att över varje arbetsplats så har man sin egen armatur. Och den styrs också från en knapp i bordet. Och sen är det vanlig allmän belysning. Ja. Jag tänkte bara på det med färgskalan på den stora linjekartan där, som gick från svart till en extremt ljus färg. Jag har fått för reaktioner från personalen på den förändringen? Den är faktiskt inte implementerad än, så vi har inte kunnat testa det så sätt. Men vi har visat våra planer och det verkar väldigt uppskattat. Alltså resonemanget är lite så att vi har inte möjlighet att ha ett varierande färgschema, alltså dagschema och nattschema.
Utan då får vi välja det som är minst dåligt då. Antingen så har vi ett ljust gränssnitt som i värsta fall är på natten. Eller så har vi ett mörkt gränssnitt som i värsta fall är på dagen. Och i och med det här att vi kan inte kontrollera hur ögat ställer in sig, utan tittar man på någonting ljus så kommer ögat att ställa in sig efter det. Det vill säga man blir bländad. Så har vi resonerat så att då är det sämre att ha ett mörkt gränssnitt att titta på dagen. För man försöker att titta på någonting som är mörkt och då borde man ju liksom skärma av ljuset omkring sig för att inte bli störd. Och utifrån den logiken och det vi har tittat på så har det tagits emot bra. Mm. Men den är inte justerbar så att säga att du kan tona ner den ljusa? Ja, så skärmarna är ju justerbara i liksom rent tekniskt hur skärmen är gjord. Men inte med mjukvara eller så. Nej. Mm. Då ska jag prata om två saker som jag tycker är både viktiga och väldigt spännande när det gäller design av kontrollrum. Det gäller både när man gör från scratch, om man inte har någonting att utgå från, men också om man gör om befintliga kontrollrum. Det handlar först om människor och jag kommer prata om hur man ser till att utnyttja kompetenserna på bästa sätt i de här projekten. Sen kommer jag prata lite om hur de här människorna ska jobba tillsammans för att uppnå så bra resultat som möjligt inom de ramar som finns. Först så vill jag bara visa ett exempel på slutresultat. Av ett projekt där vi hjälpte Saab att titta på utformningen av kontrollrummet, om vi vill kalla det. Det är fjärrstyrning i flygledningssammanhang, så att via kameror kan man fjärrstyra flygplatser. Och när man jobba med ledningscentraler och kontrollrum på det sättet, så är det extremt viktigt att ta vara på människors kompetens på olika sätt. Jag ska gå igenom nu vilka roller jag tycker man bör ha och vad de ska göra. Men först vill jag prata lite om Zlatan. Jag är stor fan av Zlatan och tycker att han är otroligt imponerande i det han gör. Men när vi ska designa kontrollrum så funkar det inte, räcker i alla fall inte med en superstjärna i laget, utan det är väldigt mycket ett komplett lag som vi behöver. Så jag har tagit fram mitt drömlag. Det ser ut så här. Vi har ett antal användare. Vi har projektledare. Vi har de som kan tekniken och vi har ett designteam. Så jag är lite nyfiken på ni som är här. Vilka ni tillhör av de här? Hur många operatörer har vi? Eller användare av sådana här system. Några stycken. Har vi någon projektledare här också? Mm, ett gäng där med. Någon som mer är på tekniska sidan? Titta. Något från ett designteam? Härligt. Vi är fullt representerade. Så det här bör man ha. Men det räcker inte. Vi måste också ha tillgång till beslutsfattare. För under projektets gång kan vi komma fram till att vi behöver köpa in utrustning. Vi behöver få in mer folk. Vi kan behöva ändra inriktning på projektet under vägen. Och då måste vi kunna ha någon som har mandat att fatta de besluten som behövs. Och sen behöver vi också ha tillgång till några fler användare som vi kan göra användningstester på, som inte vet för mycket om lösningen. Det kan också vara så att eftersom det är ganska avancerade tekniska sammanhang så är kanske någon användare som är specialist inom ett smalt område. Då vill vi ha tillgång till dem också. Vi tittar mer specifikt på användarna. För det är så att det som avgör om ett projekt blir lyckat eller inte när man gör med ett kontrollrum är ju om det går att använda. Om användarna tycker att det funkar bra och verksamheten flyter på som det är tänkt, så har det blivit ett bra projekt i slutändan. Men det är också en arbetsmiljöfråga för ni som sitter här och använder detta. Det är ju ert jobb dagligen. Alltså är det också viktigt att få koll på de sakerna från början så att det blir en bra arbetsmiljö.
Vi vill ha med erfarna användare för att de som är erfarna har otrolig koll på hur saker och ting fungerar. Det finns också mycket dold kunskap som man inte kan se på skärmarna eller i litteraturen eller dokumentationen. Det är saker som att om en viss pump stannar så vet man att då kommer snart nästa sak hända. Det står inte dokumenterat någonstans, men de som har jobbat länge vet att så funkar det. Det finns många sådana exempel på tysk kunskap som vi måste komma åt. Rent konkret, så de som är erfarna användare kan hjälpa till i projektet att ta fram scenarier. Vad är ett typiskt vanligt scenario som man sitter och använder de här grejerna i? Så kan vi designa utifrån det och vi kan testa också. Men så är det viktigt att de är även de mindre erfarna användarna. Dels är de ju inte lika inkörda på det som alltid har varit de senaste 10, 20, 30 åren. Men sen är det också så att det kommer komma ytterligare nya operatörer och användare med tiden. Så att det är lätt för nya, förvisso välutbildade, men nya användare att komma in och använda dem. Detta är ju helt avgörande också i framtiden. Projektledaren gör ungefär det som projektledaren gör i många andra fall. Det som är viktigt i just kontrollrum är att man ser till att det finns folk tillgängliga. Ska man till exempel ha användare med så är de normalt sett schemalagda att jobba skift i verksamheten. Men då måste man få loss tid och timmar till att faktiskt vara med i projektet. Det är en viktig grej. En annan sak är att kommunicera med beställarna så att man hela tiden håller beställarna och styrgruppen med på banan vad som händer. Och att man kan föra tillbaka feedback från dem till projektet. Sen visade ju Rebecka att man använde speciella rum här för att göra skisser och prototyper och mockuper i full skala. Så det är ytterligare en sån grej som är lite speciellt för design och kontrollrum. Att man faktiskt ser till att som projektledare då boka upp de lokaler som behövs. Så det kan vara teknisk utrustning, specialutrustning som man måste ha tillgänglig för att inte fastna. När det gäller den tekniska sidan så handlar det om att se till eller ha koll på vilket ramverk ska vi jobba inom. Vad kan vi faktiskt göra i det här projektet? Och då måste man ha koll på det som finns nu, vilken teknik är tillgänglig. Men också vad som kommer lite i framkant om ett par år så att man kan göra en framtidssäker lösning. Och rent praktiskt så den som är tekniskt kunnig i projektet gör undersökningar. Man kanske vill testa, fundera på en ny teknik och så går man göra en undersökning om den, om man tror att den funkar. Man är givetvis med i diskussionerna. Tekniska personer av det här slaget är ofta kreativa och har många lösningsidéer som vi vill fånga upp också. Och slutligen så vill jag i alla fall, om det är möjligt, att tekniken hjälper till att prototypa så mycket som möjligt och så tidigt som möjligt. Skulle ni ha frågor så är det okej att ta dem nu, annars så tar vi dem sen också. Den sista kompetensen här i gänget är designkompetensen. Den består av lite olika delar. Dels en strategisk design som är den som hjälper till att tolka beställarens önskemål kring vad ska den här nya kontrollrummet taktiskt kunna bidra med. Interaktionsdesignen är väl sådana som typ den här som sitter och pekar och testar och skissar på detaljer och flöden. Hur ska saker och ting se ut på skärmar? Hur ska vilka input-don ska man använda? Är det mus eller touch eller penna eller något annat? Den visuella designen behövs för det som Rebecka också visade, att hur ska man använda färg och form på skärmarna så att det blir både estetiskt och tydligt det man gör. Och sen har vi ergonomi. Det vet ni ganska, det är ganska självklart, men det är en arbetsplats där man spenderar mycket tid. Man måste kunna ha bra ergonomi, fysisk, alltså kroppslig, men också syn och ljudmiljön. Inredningsarkitekten blir viktig i och med att det handlar om att utforma färg och ljussättning av hela lokalen. Och det designen bidrar med är mycket att hjälpa till att hitta nya lösningar. För man är som designer, man tränar att tänka lite utanför boxen och spårar de andra att också göra det. Men man jobbar också mycket med att kommunicera saker, man skissar visuellt för att kunna visa andra vad som händer.
Och så slutligen har man en ganska koordinerande och ledande roll som designer i de här projekten. Det som är viktigt är att det finns en balans också mellan rollerna. Så att inte antingen användarna tar över eller projektledaren eller någon annan. Så fort någon eller några roller blir för stora så tränger man undan de andra. Man måste som designer då, se till att alla kan bidra lika mycket. Det var lite om vilka kompetenser och jag tycker ska finnas och vilka roller som ska vara med. Nu tänkte jag säga några ord om hur det här laget, drömlaget, ska jobba för att faktiskt nå fram till en riktigt bra lösning. Om vi först börjar titta på hur det kanske oftast ser ut så är det ganska mycket så här. Ganska linjärt arbetssätt, man har krav, man designar någonting. Och så implementerar man. Det är ett ganska vanligt sätt att göra. Men det är inte alltid man kommer dit man vill. Och det kan bero på olika saker. Det kan bli för krångligt. Det kan bli svårarbetat. Men framförallt så kan man missa saker som man inte visste att man missade. Har man inte utforskat tillräckligt mycket utan gått på första idén som fanns i någons tankar så har man missat en hel del bra lösningar. För att råda bot på det tycker jag att man ska jobba mer så här. Och då är hela det här drömlaget med som jag pratade om i hela fasen, eller i alla faser, och har lite olika roller längs vägen där. Under lärandefasen så handlar det mycket om att göra intervjuer som Rebecka visade, att sitta med så att alla i projektet som själva inte är operatörer tycker jag måste sitta med och sitta bredvid helt enkelt flera ett eller flera arbetspass för att få en känsla. Alla måste ha en känsla för arbetet när man jobbar med de här grejerna. Men sen handlar det också om att få koll på strategin. Vad vill vi som företag? Varför har någon tagit initiativet till att göra ett nytt kontrollrum? Det måste finnas en tanke bakom det. Och det måste man förstå hur det påverkar resten av verksamheten. Ska man ha en effektivare styrning eller ska man ha någon annan sak man vill uppnå? Och just den delen gör strategen och beställaren tillsammans. För att sen resultera i en brief där man beskriver vad är det vi ska uppnå. Alla i teamet måste veta vad är det vi ska uppnå när vi sitter här och jobbar tillsammans. Man måste också veta vilka ramar ska vi jobba inom. Tekniska ramar, det kan vara regelverk som vi måste ha koll på. Men också organisatoriska frågor. Hur ser organisationen ut när det nya kontrollrummet är färdigt? Vilka personer kommer jobba med vad? Det viktiga här är att hitta en rätt detaljnivå. Om man gör för detaljerat och för lösningsinriktat så kommer man få samma ut som man stoppar in. Och de har inte vunnit så mycket. Och gör man det för fluffigt så är det väldigt svårt för teamet att veta. Okej, okay, vart ska vi ta vägen? Vad är en bra riktning på detta egentligen? Sen kommer vi till den utforskande fasen. Här finns en risk att jag pratar väldigt länge om ni inte stoppar mig. Men det som är viktigt här är att alla är med. Det är inte så att jag som designer ska ta fram alla idéer och lösningar. Utan alla i projektet, i teamet som jag visade förut, ska vara med och komma fram med lösningar. Och det är ofta här man kommer på de där smarta lösningarna som man faktiskt inte visste innan att man kunde komma på. Det kan vara lite frustrerande. Ni ser här att det är inte raka spåret hit bort. Utan det går lite upp och ner och hit och dit. Och det är att man just vågar ta sig tid att utforska olika lösningar tidigt där. Och för att göra det så måste man skissa. Det är väldigt bra att skissa i skala 1-1 som vi såg förut. Men man kan också göra som jag gjorde i något projekt. Att jag byggde ett kontrollrum i skala 1-50 i kartong. Och då kan man ha det på bordet. Och så kan man stå runt där flera personer. Man kan flytta runt skärmar och annat. För att helt enkelt prova sig fram till en bra... Man hittar nya idéer. Det kostar ju inte mycket att faktiskt göra den lilla grejen. I det här projektet som jag visade i början med ett fjärrstyrda flygledningstorn så började vi i konferensrum och hade stora utskrifter på som motsvarade de här skärmarna vi såg. Och så hade vi post-it-lappar som vi flyttade som motsvarade flygplan för att snabbt kunna diskutera och förstå vad vi menar med de olika idéerna. Sen fick vi tillgång till en stor hall och då kunde vi bygga upp flera varianter i papp där också.
För att slutligen också, som Rebecka visade, ta fram ett anpassat bord med riktiga skärmar och kunna testa på det sättet. Den här bilden som vi såg förut tycker jag visar det på ett väldigt bra sätt. Och det som är viktigt här som man kan se är att det handlar om både mjukvara och hårdvara i kombination. Här är ju både sånt som inte har kommit så långt, men här skulle man ju kunna skissa och prototypa även mjukvaran. Och det är inte så svårt som det kan låta. Jag använder själv mycket Keynote, samma verktyg som jag presenterar bilderna i, för att göra klickbara prototyper. Så på väldigt kort tid så kan man få saker som blir klickbara. Det ser ut som att det är ett system som fungerar, men förstås det är bara fusk, men man får en väldigt bra känsla för vad det skulle innebära att använda. Man kan också använda iPads, projektorer, smartphones och annat, vad man vill, beroende på vad man vill simulera helt enkelt. Det viktiga är att det blir snabbt och billigt. En annan aspekt av det här med skissning är att kommunicera visuellt. Man kan göra sådana här skisser för att snabbt alla ska förstå i projektet. Vad är det vi pratar om när vi pratar om olika lösningar? Och att bjuda in folk till en fullskalig mockup är ett fantastiskt bra sätt att också kommunicera. Jämför det med att skriva ett e-mail i text eller en Word-dokument som ska beskriva alla de här grejerna för andra personer som inte är med i projektet, så förstår ni lite skillnaden där. Hur kul det är att utforska, så ska vi komma fram till en slutligt bra lösning. Och då måste vi börja avgränsa oss. Vi har ju fått massa idéer i den här fasen här uppe. Vi har också lärt oss en massa, vilket man kanske inte tänker på. Genom att jobba med de här grejerna och jobba tillsammans så har vi lärt oss jättemycket. Så vi kan ganska tidigt säga att den där idén, nej, den var nog inget vidare. Men sen har vi ändå ett antal idéer som är lovande kvar, och då gäller det att börja sålla. Och då tycker jag att man ska göra det ganska systematiskt, att man sätter upp kriterier. Dels baserat på vad vi fått i briefen, men också på vad vi lärt oss under processen. Så kan man sätta upp ett antal kriterier som måste uppfyllas. Och så testar man lösningarna utifrån det helt enkelt. Har man gjort det så har man inte lika många idéer kvar. Man kanske har ett par idéer som man tror blir de slutliga. Och då är man inne i den här förfiningsfasen. Det handlar om att titta på detaljer. Hur ska varje liten funktion fungera för att det ska bli så bra som möjligt? Givetvis så gör man användningstester här i detta skedet. Och man gör vissa små justeringar. För att sen komma till den här tidpunkten är dags för driftsättning. Då börjar man med fest. Och sen är det dags för att börja med uppföljning. Så fort man har kommit igång så måste man börja följa upp. Då observerar man, precis som man gjorde innan, hur funkar det? Men när man sitter med och tittar, funkar det bra? Man kan förhoppningsvis mäta också. Så att jag vill att man tänker på att försöka få med mättal när man gör detta, så att man kan se hur mycket av funktionerna används och hur ofta, för att få mycket bättre underlag för att fortsätta förbättra de här grejerna. Givetvis så när man är där borta så vill man ju, har man ju kommit fram till den första versionen som man har driftsatt. Men förmodligen finns det fler saker som man vill kunna göra. Så då vill man ofta hoppa tillbaka och börja om igen för att komma ut med nästa version. En förbättring eller tillägg. Och så kör man ett varv till. Men givetvis går det mycket, mycket fortare den här gången. För då har man ju dels ett mindre omfång att titta på, men också har man lärt sig väldigt mycket mer. Så det jag berättat nu kanske lät lite som att man börjar på hög nivå och så kommer man slutligen linjärt ner till någon form av slutlig detaljnivå. Men ni som har jobbat med sånt här vet att riktigt så funkar inte, utan det är mer så här man faktiskt gör. Man börjar med någon form av idé från början på ganska hög nivå. Och så skissar man sig snabbt ner på någon form av lite lägre detaljnivå och inser att just det, vi måste ju anpassa lite. Och så fortsätter man så. Så i praktiken hoppar man väldigt mycket upp och ner. Och det får man inte heller bli rädd för, att man måste ifrågasätta eller förbättra den där högnivåidén som man hade från början. Och när jag pratar om hög nivå här så kan det vara saker som vilka skärmar ska vi ha, hur ska de placeras. När vi pratar detaljnivå så är det mer på funktioner, hur ska varje liten funktion fungera.
I slutändan måste allt det där funka tillsammans ändå. Jag tycker en bra sammanfattning av att jobba med någon form av designverktyg är den här av Tim Brown. Framförallt tycker jag om den sista meningen. Detta är skrivet ganska mycket utifrån design av konsumentprodukter. Men det är minst lika viktigt i de här sammanhangen. Bara att det kanske är lite svårare att göra detta om man inte vet hur man gör eller att man kanske inte tänker på det. Det är därför man ska göra de här mockuperna och man ska sitta där i stolen och titta på skärmarna och helst kunna ta på dem och klicka på dem. Någon form av prototyper. Det jag tänker att ni ska ta med er, det är att om ni vill undvika problem av olika slag, arbetsmiljöproblem, oförutsedda kostnader, dålig effektivitet, så se till att få med alla de här som vi pratar om. Se till att jobba ungefär så här, jag måste inte vara exakt, men åt detta hållet. Och då är jag ganska säker på att ni kommer få kontrollrum som är bättre och trevligare att jobba i. Och säkerligen effektiva också. Och sannolikt så kommer det bli bättre än vad man faktiskt tänkte innan projektet, vad någon hade föreställt sig där. Med det så vill jag tacka för mig och höra om ni har några frågor, diskussioner, reflektioner. När det gäller användarbiten, när man väljer användare från er sida, är det som man... Det är tillräckligt en ganska stor skillnad på vad du får ut i slutet. Vad sitter med konservativa? Ja, precis. Det är förstås bra om man har liksom de användare som dels är intresserade. Men det är, jag tycker det ska helst reflektera eller motsvara en form av genomsnitt av hela kåren. För det är alla som i slutändan ska använda det. Så är det någon som tycker att allt ska vara som det var förr eller något annat, så är det bra att ha med också i viss mån, för att de ska ju övertygas och vara med på banan sen också. Har ni samma användare genom hela processen eller brukar ni byta ut? För jag tycker att det blir många olika användartester. Hit tycker man kan ha ungefär samma. Mm. Men här så testar man ju på egentligen nya användare. Mm. För att de som är med i projektet vet ju hur allting fungerar, så att de är inte riktigt representativa. Nej. Hur många användare är lämpligt att vara med i första biten? Det beror helt på storleken på projekt, men jag tycker som här ungefär 3 kan vara ganska bra om det är ett normalstort projekt. Liksom, som är verkligen aktiva. Sen intervjuar man folk innan och observeras, och då träffar man många fler förstås. Så det är inte bara den lilla gruppens syn som ska komma med. I det som vi kallar lärandefasen här. Hur lång tid i processen? Det är jättesvårt att säga. Det beror på liksom vad det finns för möjligheter egentligen. Man kan ju lägga jättemycket tid. Och ju mer desto bättre blir det. Absolut. Utforskande fasen är den största biten av själva processen? Tidsmässigt så kan jag tänka mig att den kan vara ganska stor, alltså den här, men sen är det ju framförallt själva utvecklingsfasen är ju ganska stor oftast. För det är ju tunga tekniska projekt vi pratar om, det är inte någon liten app bara. Det gör ni inte att välja rätt lösning till slut? Jag tänkte man är börja trappa ner. Men jag har flera potentiella bra lösningar. Det är lite det jag pratar om, att sätta upp kriterier. Vad är viktigt för just detta kontrollrummet? Och det är baserat på hur ska vi jobba i framtiden med de här grejerna. Det är en sak. Det andra är att vi har lärt oss här under vägen vilka aspekter som är viktiga vad gäller användningen till exempel. Så det är en blandning av kriterier för användning och kriterier för att det ska bli bra för verksamheten, kan man säga. Ja, men de uppnår de inte lika bra. När jag pratar kriterier så menar jag egentligen att man kan sätta dem på en skala. Inte att de är antingen eller.
Utan de kan vara på en skala 1-5, hur väl uppfyller den här idén, den här kriterien. Så kanske man har 10 kriterier. Så får man upp någon form av matris. Man liksom i princip kan räkna poäng på de olika idéerna och kriterierna. Mm. Det måste vara väldigt olika kriterier som olika individer tycker ska uppnås. Om man har ett system som hanteras av personer som är alltså 60 till 25 år gamla, så är det väldigt stor skillnad på hur man använder systemet och vad man tycker man vill få ut av det. Det tycker jag är designens roll, att se till att väga de här mot varandra. Det är inte bara olika inom användargruppen, utan också så strategiskt, vad vill vi faktiskt uppnå med det här nya sättet att jobba på. Så jag ser det som designens roll att hjälpa till och styra i det där, för annars så kan det bli väldigt komplicerat, som du säger. Och det ska inte vara så att den som tycker högst är den som får bäst, utan det ska ju bli en bra lösning för alla som ska jobba med detta och för den verksamhet det ska finnas i. Var involverar du huvudskydd som bud, arbetsmiljömänniskor och fack och sådana som vill vara med och tycka? Ja, det är lite svårt att säga, men det ska man ju ändå tycka inför briefen, ha koll på de grejerna. Vad är liksom, vilka regler och ja, vad gäller för just detta, den här arbetsplatsen? Det måste man ha koll på, annars så har man gjort saker i onödan längre fram. Men sen tänker jag väl att man även i de här faserna tittar på sådana frågor. Men att i förfinningsfasen att göra användningstester är ju ett sätt att till viss mån garantera de grejerna. Men man kan säkert tänka sig en mer formell punkt där man också stämmer av de bitarna. Kanske lämnar det till den här beslutsfattaren, tänker jag, som du har som beställare. Mm. Garantera att det där vi också gjort, eller? Ja, så kan man absolut göra. Mm. Verkar som frågorna tar slut, så då hälsar vi Nils-Erik välkommen. Jag kollade just en uppgift att andra världskriget då förbrukade brittiska trupper 72 miljoner amfetamintabletter. Det är alltså ett sätt att hålla sig vaken, framförallt flygare knaprar amfetamin. Så att the Battle of Britain was won by amphetamine, kan man säga. Men vi får göra oss på kaffe här, en lite ofarligare substans. Ett dilemma är att vi människor ofta kan beskrivas som en gausskurva, en normalfördelning. Om vi får för lite stimulans, då sitter vi och somnar. Får vi för mycket stimulans blir vi panikslagna och reagerar fel. Och mycket kontrollrumsarbete, ledningscentralsarbete tillbringar man i den nedre delen av kurvan. Man väntar på att någonting ska inträffa, men det mesta tickar bara på helt normalt. Och så plötsligt måste man vara hyperaktiv och prestera till max, för då har man hamnat i den andra änden av kurvan. Man brukar säga att kontrollrumsarbete är 99% uttråkning och 1% panik. Och idealet vore att vi låg i mitten på kurvan förstås och hade lagom mycket som hände under tiden. Hur kan man hantera det här? Jag ska försöka ge er lite exempel som jag har samlat på mig under åren. Jag heter Nils-Erik Gustafsson, det glömde jag säga. Jag låter inte så här i vanliga fall, men jag har en influensa i kroppen som har slagit sig på halsen idag. Uppmärksamhet kan man få genom att höja rösten. Vi människor reagerar på avvikelser, det som skiljer sig från det vanliga. Och då är det viktigt att reducera brus, det som Rebecka nämnde tidigare, så mycket som möjligt. För brus minskar ju avståndet mellan signalen och bruset. Här är ett exempel från kontrollrum där operatörerna har agerat. De har tejpat över papperslappar på sådana reglage som lyste för mycket och fångade deras uppmärksamhet i onödan. Jag tycker det här är ett sundhetstecken. Människor ser någonting som inte är bra. De agerar utifrån det och gör en förbättring. Sen skulle man ju önska att den som var ansvarig för systemet såg till att fixa det här genom att fånga upp återkoppling från den faktiska användningen. Jag tror inte Joakim nämnde det, men vårt företagsnamn In Use är väldigt viktigt. Det är ju i användning som den önskvärda nyttan eller till och med nöjet uppstår. Och användningen uppstår ju inte förrän långt efter man har levererat det nya systemet, den nya lösningen. Man måste alltså hela tiden göra uppföljning och se vad händer i förvaltningsfasen. Det råder spännande, kan det inträffa. Här är en annan kul kurva som visar på hur effektivt vi kan göra olika saker under dygnets timmar. Man börjar klockan 8 på morgonen och följer personen fram till klockan 22 ungefär. Och då ser man att det är en spännande dipp.
Här, det är alltså paltkoman som inträffar efter lunchen. Och jag kan berätta om mitt första exempel på CERN. Där hade man till och med möjlighet att ta rödvin till maten till lunchen. Och det fanns till och med de som gick och tog en konjak till kaffet därefter. Kan ni fundera på den paltkoman som resulterade? Hade vi kunnat sträcka ut den här tidsaxeln och även titta på morgontimmarna för de som jobbar nattskift, så vet man att de värsta timmarna är mellan 4 och 5 varje timmen. Då inträffar de flesta olyckorna. För då är vi människor gjorda för att sova, inte för att jobba. Ett exempel från det militära. Ungefär så här ser den svenska arméns spade ut och den går att vika. Då kan man använda den som hacka. Man kan också vända upp och ner på den och då har man en pall som är väldigt instabil. En sån har jag suttit eldvakt på. För är man eldvakt så får man inte somna. Då riskerar man sitt eget och kamraternas liv om det skulle börja brinna. Och det är också illa ifall kaminen slocknar, för då fryser man. Så därför sitter man och balanserar på den här väldigt instabila konstruktionen. Men det är ett sätt att behålla vaksamheten uppe. Ni kanske skulle ställa ut sådana i era kontrollrum. Men hur kan man då göra med det här? Ja, ett exempel kan jag ta från polisens ledningscentral, eller kommunikationscentral som det då hette, uppe i Umeå. Där satt jag och häckade 3 nätter. Och fick lära mig till exempel att om något extraordinärt inträffar, till exempel ett mordförsök som faktiskt inträffar en halvtimme efter jag hade gått hem, typiskt, då kallar man in ett extra team. Man har en bakjour och plötsligt så har man fördubblat bemanningen på sin central. Och man sätter då den nya styrkan i ett separat rum som i princip är en dubblering av den andra centralen. Och då hanterar man bara det här extraordinära händelsen. Och det vanliga teamet tuffar på med sina vanliga uppgifter. Det är ett sätt att kapa den där toppen så att inte alla plötsligt hamnar i panikläget och det är för mycket som pockar på uppmärksamheten. Det är nog få organisationer som har råd att göra så här, men polisen gjorde så. Flygar är ett annat problem. Nu vet jag att det finns folk från Arlanda här, ni får rätta mig om jag har fel, men den uppgift jag har hittat är att en typisk flygning idag, den innebär 4 minuters arbete för en pilot. Resten körs på autopilot. Det är alltså väldigt mycket att dricka kaffe och kanske prata lite i radio och prata med kollegan. Men hela tiden vara på helspänn om någonting skulle inträffa, om motorn börjar brinna eller man måste nödlanda. Det är en tuff uppgift. Lufthansa har testat att ge piloterna möjlighet att spela datorspel när de flyger atlantflygningar för att hålla sig på en rimlig nivå av medvetenhet och uppmärksamhet. Man får ju hoppas att de kopplar ur automatiskt så att man inte vill nå high score innan man tar hand om den brinnande motorn. Det här är United Airlines, de har börjat distribuera ut kartmaterial och liknande. Man måste hela tiden ha med sig kartor för de flygplatser man skulle kunna tänka sig att få landa på. Och det är många kilo papper man bär med sig traditionellt i pilotväskan. Här har man lagt kartorna på en iPad istället på United Airlines. Och plötsligt har vi möjlighet att spela spel också när det är lugnt och skönt, när ingenting händer. Det kanske inte är så dumt. Men jag ska backa tillbaka i tiden. 1982 brukar jag säga fick jag betalt för att jobba med användbarhet första gången. Då gjorde jag mitt extrajobb på CERN som inte var lika känt. Det här var innan Dan Browns böcker och Higgins-partikeln. Det här var då den största accelerator man hade. SPS, superprotonsynkrotronen. Så här såg det ut nere i tunnlarna. Och en översiktsbild bara för att ge en uppfattning om skalan. Diametern är 2,2 kilometer, vilket med pi gånger det blir ungefär 7 kilometers omkrets. Man höll redan på att gräva för läpp nästa accelerator som skulle vara 4 mil i omkrets. Men den här var ändå så pass stor att den delvis låg i Frankrike och delvis i Schweiz. Och det kontrollrum som jag kommer att berätta mer om låg på den franska sidan. Där jobbade jag. Det här var ett tidigare kontrollrum. Superprotonacceleratorn, snäppet tidigare i historiken. Ganska tråkigt, man sitter och stirrar in i en vägg med instrument. Då hade man tänkt lite nytt. Så det nya kontrollrummet hade man byggt i en ellips. Man satt maximalt 8 operatörer i en sån här miljö med rundare hörn. Och man hade möjlighet att kommunicera med varandra både muntligt och genom att skicka bilder till varandra. Man kunde när som helst säga att den här bilden ska den kollegan se. Och så kunde man med knapptryckning slinga över bilden till kollegan och be om hjälp. Eller visa någonting spännande. 1983, den här bilden daterade lite senare. Jag åkte därifrån i december, ifall jag minns rätt, 82. Ni ser också på frisyren att det här inte är nutid. Mannen som står där heter Bent Stumpe, en dansk kollega, elektroingenjör. Han var en av dem som verkade väldigt starkt för att den här miljön skulle bli attraktiv och rolig att jobba i. Och som ett exempel så tog man fram en rullboll
som man faktiskt byggde själva. Den var nedsänkt i bordet. Och här ser vi en annan uppfinning. En pekskärm med kapacitiv avkänning. Det är samma som Apple använder idag på sina iPhones och iPads. Här kunde man göra en dynamisk knappmeny där man kunde navigera ner på rätt nivå i den här acceleratorn. Acceleratorn övervakades och styrdes med 80 datorer som var utspridda utefter dess periferi. Och alla resultat, alla signaler samlades i kontrollrummet. Det var alltså väldigt mycket information att hantera. Här ser ni en närbild på rullbollen. Den har också en liten knapp som man kunde trycka på för att göra utför eller okej eller select vad man nu vill tilldela. Och det här är alltså ett bowlingklot på 4,5 tum. Inköpsavdelningen på CERN lär ha undrat vad 17 håller de på med där borta som köper in 10-tal bowlingklot utan hål. Men de fick igenom beställningen i alla fall. En annan väldigt märklig sak var den här. Det här är en vridomkopplare, ni ser en ratt här borta. Och bakom frontpanelen sitter här ett väldigt avancerat arrangemang utav servomotorer och bromsar. Det gick alltså att styra ratten, det gick också att bromsa den. Till exempel skulle man kunna lägga på en bromskraft som ökade ju närmare ett gränsvärde jag kom. Så att när jag vred ratten åt höger och började närma mig maxvärdet, då kunde ratten göra motstånd. Och allt det här var konfigurerbart för de enskilda operatörerna. De kunde alltså själva påverka sin arbetssituation. Vill de ha en knapp som blev trög, eller var det bara att ge ett kommando, så var det fixat. Man hade nämligen skapat en programmeringsmiljö som var väldigt lätt att använda. Ett interpreterande språk som heter Nodal, som var unikt för CERN. Som tillät operatörerna att gå in och göra justeringar, att göra tester. Här sitter en kollega i ena hörnet också. Det var till och med så att man ensamma, eller kanske inte ensamma, men långsamma nätter, gjorde som spel. Och tre spel som jag minns, de har etsat sig fast i medvetandet, för sånt kommer man ihåg det som är roligt. Man kunde skicka en hand till kollegan. Plötsligt dök upp en hand som kröp upp på skärmen och drog ner en svart rullgardin. Och så var all information borta. Man kunde skicka en båt till kollegan och båten till och med tuffare, för alla operatörskonsoler hade en högtalare. Då sa det tuff, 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 så kom en båt inkörande från höger, försvann ut till vänster och fortsatte till nästa operatörskonsol och körde så runt hela salen. Gissa om de hade kul och höll sig vakna. Allra mest populär var ett spel som slängde fram ett rymdskepp på bildskärmen på en slumpartad position. Och då gällde det att kvickt som ögat positionera ett hårkors och trycka på den här knappen ni såg som det stod. Knappen som det stod bål på tror jag tidigare. Första natten gick tre knappar sönder. Alltså pang! Men det här var ett väldigt bra sätt att hålla folk vakna och alerta. De kunde själv göra saker, de kunde påverka sin arbetssituation, de kunde prova saker. Det visade sig till exempel att den här väldigt dyrbara, lyxiga knappen, ratten som man kunde bromsa och stega och så vidare, den användes alltid i friläge, det vill säga man satte fart på den så fick den snurra bäst den ville. När man nådde maxvärdet så stegades inte värdet upp mer. Det var det operatörerna föredrog. Så allt det där var bortkastat, men man hade verifierat genom att testa under verkliga förhållanden. Det var så en bra investering. Så det ser sen ut idag. Notera raden av champagneflaskor. Jag har också jobbat inom telekombranschen många år på Ericsson och på ett utvecklingsbolag som heter LMTEL. Då satt jag och häckade på Televerkets kontrollrum, men jag också har också besökt kontrollrum i Tyskland, i Storbritannien, Schweiz. Just det här är Tele2s kontrollrum i Kista. Någonting vi tog fram när vi utvecklade system, det var ett simulerat trafiksystem. Trafiksystem är alltså det man styr som telekomtekniker, det som hanterar teletrafik. Och ett simulerat trafiksystem erbjuder en massa fördelar. Dels kunde vi testa saker tidigt innan vi hade den riktiga maskinvaran på plats. Dels kunde vi använda den vid utbildning. Och framförallt så kunde operatörerna sitta och mecka med det och testa saker i förvisso om att ingenting skulle kunna inträffa som var farligt. Det var ju bara testversionen. Det var inte det riktiga systemet. För då kunde man träna på knepiga operationer så att man kände sig trygg och säker och sen utföra dem på riktigt. Naturligtvis var det viktigt att tydligt visa det här är det simulerade systemet respektive det här är det riktiga systemet. Så vi använde en väldigt tydlig färgkodning. Du kunde inte missa att det där var det simulerade. Men det tror jag också är en bra möjlighet att erbjuda sina operatörer. En simulerad verklighet som man kan öva sig på, träna på det som inte får inträffa. Därför att här får det lov att inträffa. Konsekvenserna är inte allvarliga.
Ja, så där såg de system vi tog fram ut på den tiden. Tämligen Windows-aktigt, men det är motiv heter den här standarden. Det tredje exemplet är från processindustrin. Man vet att människor som inte bara sitter och häckar i kontrollrummet utan även går ut, känner på motorer, känner på pumpar, har en mycket större förståelse för vad som kan gå fel i den styrda processen. Processen är inte bara abstrakta symboler på en bildskärm. Man har faktiskt sett hur det ser ut ute i driften. Och man kan faktiskt också använda alla sina sinnen. Man kan känna att det luktar lite bränt. Man kan höra att det där lagret låter lite illa långt innan en sensor meddelar till kontrollrummet att det här är något som är farligt. Det här måste åtgärdas. Och dessutom har man ju en ergonomiskt mycket bättre arbetssituation när man går omkring och rör sig än om man sitter stilla i en kontorsstol. Det här har inte fått så mycket spridning, men det finns forskare som har tagit fram, det här är en mockup, bara en modell. Men tanken är att man distribuerar kontrollrummet genom att ge operatörerna en intelligent terminal som man har med sig ut i fabriken, i processen. Och på den här tar du emot de larm och meddelande och statusinformation som du behöver ha på plats. Och man tänker sig till och med att man kan läsa av, kanske med en streckkod, att nu befinner jag mig vid den här utrustningen. Och då får man relevant data synliga på den här terminalen. Och det här arbetet kan jag tipsa om. Det var ett antal forskare på Interactive Institute i Malmö. Med vissa danskare med här också. Thomas Sokoler är dansk och Thomas Binder också. De kallar det här Beyond the Control Room, Mobile Devices for Spatially Distributed Interaction of Industrial Process Plants. Kanske titeln är för lång, var därför de inte har fått riktigt gehör för det här. Det här presenterar man redan år 2000, alltså 15 år sedan. Och jag känner inte till någon som har anammat det här arbetssättet. Men jag ser många fördelar med det. Jag tror att jag stressade på för mycket här. Men det jag vill att ni tar med er är de här tre tipsen. Ge era operatörer, era anställda som jobbar i kontrollrumsmiljöer, ledningscentraler, möjlighet att anpassa situationen. Låt dem få verktyg som ger dem frihetsgrader. Och följ sen upp och gör det här på riktigt ifall man bara gör det halvhjärtat. Uppmuntra till utforskning. Att ha en simulerad miljö som man kan labba med, som man kan testa saker. Ökar kunskapen, bygger upp kompetens så att man kan hantera det där som inträffar alldeles för sällan. Och fundera på om distribuerade kontrollrum kan passa för era behov. Jag tycker idén är spännande. Värd att utforska vidare. Det var min sista bild. Frågor? Kommentarer? Har jag fel om den sista punkten? Är det någon som känner till någon som har utnyttjat den här möjligheten? Jag undrar om inte Vattenfall har en ny kraftledning här. Ja, för då är man ute i nätet. Ja. Jag ska kolla upp det, jag har en kompis som jobbar på Vattenfall. Tack för tipset. Jag tror i alla fall att det forskas på det på Institut för energiteknik i Halden. De har bara, tror jag, lite forskning på gång på det också. Liksom. Ibland är det långt mellan forskning och tillämpning. Det tar tid. Var det faktiskt labbat med dig förra gången? Ja, vilket var ditt förra jobb? Jag satt på Saab. Ja. På flygsektorn eller? Marindelen. Ja. På partiet. Okej. Okay. Mm. Men det var inget som blev. Nej, okej. Okay. Ja. Ibland kan man vara för tidigt ute. Mm. Tekniken finns inte eller infrastrukturen saknas. Mm. Just det där med streckkoden är det då. Mm. Funderar på QR-koder och andra varianter. Jag gjorde ett, det här är inte kontrollrum men lite relaterat kanske. Jag gjorde ett jobb på Sahlgrenska i Göteborg där vi tittade på möjligheten att utrusta sköterskor och läkare på en intensivvårdsklinik med handdatorer. Och då insåg vi att om man får in en medvetslös patient med en kasse full med medicin, då är det rysligt bra att snabbt kunna skanna koden på medicinen och få upp vad är det här. Kan jag få interaktionseffekter? Eller om den här medicinen är slut, kan jag hitta motsvarigheten, ett generiskt preparat på hyllan? Och då kom någon på att ja, men vi kan sätta streckkoder på alla skrivare. Och då kan man snabbt dirigera en utskrift till den skrivare som man råkar stå in till. Utan att behöva knappa in något knepigt namn. Så streckkoder är något som ofta funkar och är enkelt.